Hej, Dasko här. Håller på att blanda i ordning en energidrink. Jag såg när du sett på internet. Se om man blir lite piggare i höstmörkret. Man är så jävla trött nu för tiden. Men det här gör nog susen. Ja, så här ser sörjan ut i alla fall. Jag ska prova. Ser nästan ut som te. Nej, gott var det inte. Men botten upp då och resten i håret.